Supuestamente. El escritor se escribió. Lo esperaba, ¿por qué? Siento mal la daga. Soldiers of Sweden, ¿qué tal? ¿Cómo han mirado? ¿Hay oído nada? Varför var jag Fredrik någonstans? Nämligen nu. Ja, det gick kul upp så småningom. Right, då kör vi. Börja på yes. B. Där ska vi börja på A kanske. Ja, vi börjar. Vi tar av. Go. Go. Jag hamnar på... Jaha, det... Okej, okay, det var... Vad fan är jag någonstans? Här är jag. Okej, okay, de har... det är spåligt. Jag var på väg att samla upp. Ja, nu blir det lite mål. Va? Titta. Ja, nu är vi tre stycken ingenjörer. Jag kan byta till SO nästa gång. Jag har ja, då har vi Fredde med snart också. Så kanske han kan ta och trycka dem. Ja, jag försöker. Ja, bra. Ja. Oh boy. Jag ska ni de är på dag. Vad fan är det? Där vi var nu, där det är den. Rakt fram. Det är nu huset mitt liv. Och jag ska gå på Charlie. Jag ska gå på Charlie. Ja, vi tar väl två. Nej. Det var en i huset också där borta. Det är bort i huset. Det vänstra huset. Alltså, vi är inte klara här än. Nu så. Nu kan vi gå här. Tack. Tack, tack. Har vi någon ammo någonstans? Någon som är... Ja. Bra, fyrt. Ja, har vi nu. Nu har vi allt. Jag vet inte riktigt var vi ska vara någonstans. Vad fan är de? Ja,
där uppe. Nej, du rappar honom. Nej, vad fan. Börja! Börja! Där! Åh, fy helvete! Ja. Vad händer där? Jag vet. Jag har bytt till SWAT, så har vi en av varje. Så. Jag kör sniper, så ska jag försöka plocka här ute på... Hur utgår vi på honom då? Vi är här. Ja, vi är på det, jag tar det. Ja, det här är upp. Ska vi flyga? Jag kan inte flyga. Det är precis som de har väntat med. Han står i... Ja, det är två. Med två. Ja, det är... Spräng det här huset där bakom hela. Hittar du någon? Man tänkte mig till slut. Sniper Hill sitter där vid i tornet. Bortanför, bakom oss. Han kommer fram. Vilken tråkig match. Gå från en hysterisk till en larvig. Ja. Min favoritbana också. Bara med. Jag kan bara meddela att vi sänder live, så med röster. Jaha. Jag tror det. Live nu. Ja, det är det någon som vill titta på det då? Ja, jag vet inte. Ingen aning. Det var roligt. Ja, får väl hälsa alla nya välkomna tittare. Välkommen till kvällens avsnitt. Det kanske sitter någon. Jaha, de var bara fem. Ja, vad tråkigt. Kolla. Försvinner aldrig på motståndarlaget. Ja. Kom igen. Kan inte någonstans. Det här var ju problemet när man körde till DF3. Att när man typ mosade laget så försvann hela motståndarlaget på stort sätt. Mm. Typ så här, först så drog en, sen drog två, sen drog fem. Och sen så kände alla resten av alla. Nej, men nu är det för få i mitt lag som vi sticker också. Det var ju så. Ja, domino-effekt.
Ja, Då vill precis. du titta på filmen. Ja, precis. Jag vill kolla på The Real Deal, säger man. Om de ser det lite i fördröjning kanske de kan göra någonting rätt. Ja, vad är det här då? Ja, men nu är vi 9 med 10 i alla fall. Det är problem. Oj! Hur? Vad ska man göra här då? Slingen? Eller? Det är med Jeep Pro! Nej! Yes. Har du inte varit en flykt? Nej, va? Han har snavat, som vi säger. Jävla stuka, Ike, den är så gammal. Ja, men. Det är väldigt, det var jämt hög. Paus. Jag tror de är på höjden. Eller också springer de till vänster. Det är en båt på A, är det? Ja, den kommer bort mot B nu, va? Går de båten här? Det var tråkigt, eller? Men de kan ju bara ramla ner efter 18 man bara. Fast med kriget. Ja, det bara... Ja, det bara rinner in folk. Vi tog dem utan att avlossa ett enda... Nej, jag tog ju inte det. Nu då. Var kommer de från, Fredrik? Va? Kom han? Ja, det var någon som sprang mot det där, det var alldeles nyss. Ja, men det var han helikopterkillen som körde in i tornet. Hoppar då? Nej, alltså, ja. Det måste vara om man hoppar i sådana fall. Ja, det är bra. Ja, precis. Det är explosivt fast. Kör vi. De är 10 vid 1, va? Nu kommer båt. Ah, helvete. Han såg mig, ja. Okej. Okay. Det blir en båt någonstans, eller? Ja, där ser han, ser jag. Jag har spottat. Jag spottar båt. Ja, jag spottar båt. Jag har en annan båt också. Ja, det är en annan båt som går mot... Det är en båt som går mot... Vi möter en uppe på kullen där. Rakt fram kommer vi möta en. Vi tappade A också nu bara, så ni vet det. Ja. Var någonstans är han? Ja, någonstans. Han är på väg upp. Går ni på C då så går jag och Fred upp på A. Han sitter i buss där och har. Ja, men jävla buske. Han vill ju kvar och... ljusens ska det vara. Om vi tur så är det bara båt här nere. Jag utnyttjar en jobbig båt. Ja, det låter som en båt. Ja, nu fick man honom bra. Jag är på bas. Ja. Me too. Ja, det var han här. Jag hörde bara fotspegeln. Jag var inne bland containrarna nu.
här var ju trevligt. Kan man skrika det? Nu har jag fikit, men jag luktar illa. Ja, jag tror att det inte luktar. Ja, precis. Men om, du tog men om ni, luktar nu, min man. Men om ni tar fram silvetterkortet och skrapar ruta 2A. Gångi det här mål. Jag behöver ni gångi det här mål. Jag kommer. Jag kommer. 你的一箱来了，快拿好！不 tidigt. Fan, det är för tidigt. Vill du ligga där ett tag eller? Ja. Kom igen. Vi har lite två. Ja, men fyra. Mm. Tappar vi A igen. Vi skiter i A då. Det är bara båtar eller helikopter. Vi går över på C istället. Ja, men det är på bra. C har vi. Ja, vi går på bra igen då. Jag vet inte. Jag har det. Jag många varje lag av dem. Ja, vad fan. Det var ju folk högst upp. Ja, se. Han hoppar ner nu. Fick ni honom då eller? Nej, ja. Jag ser honom inte. Han är så bakom den trappan. Ja, jag vet, jag ser det. Jag ser det, men han är omöjlig att skjuta. Det var nu mot tredje man som försökte. Tredje som försökte, liksom. Nej, så har vi förlorat B också. Ja. Så ljust i rum. Gångi这个目标! Ja, fan god. Vi ser en ikon på taget sidan. Där vid stranden går bra. Vad fan då? Även om vi stöver allt där. Sitta han på stranden.
Oj! Sniper från tornet. Oj, oj, oj. Ja, jag har varit också på ett tornbåt nu. Ligger han högst upp på tornet eller? Ja, ja, ja. Fast på framkant. Håll av till. Nej, det är det. Nej, jag får ingen markering på honom. Där fram honom lite. Nej, men. Där var han i huset också. Fan, han kommer komma till huset. Det är så skönt. Det är huset här, grabbar. Ja. Där är han. Får du killa sist? Är det enda jag kan få, eller? Så, borska. Två stycken är det som sniper. Han var du. Ja. Är han uppe i tornet, eller? Han är kopp den här bara som är lite jobbig. Kom i huset nu. Nu börjar det hända grejer. Nu kan vi inte klaga längre. Ja, kom igen. Nu behöver vi få bort den här jävla helikopterna bara. Nu hoppar han ner också. Och reppar hela tiden så det kommer vara svårt. Jävlar, det är skit. Det är 10 av 15. Förstört för den då. Passa marken. Ja, det gör han. Helikopter framför dig, bara rakt nedanför det där. Du ser ett uppföljde. Där är han, ja. Det är ingen borta. Kom. Han springer upp i tornet. Han har det in med gasen. Nej, nu har vi liksom... Det här är ju pinsamt. Ja, det är verkligen pinsamt. Då börjar jag jobba åt den. Då börjar med tre. Ja, det är ni. Det är skönt. Jag börjar på delta då. Vi tar den först. Ja, den är tagen nu. Han är slut.
träffar vi en båt här, och drar vi över till Peter. Go, go, go. Båt, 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 båt. Jag bara miner, så jag sprängde dem efter mig, för det hjälpte inte så mycket. Ja. Jag hade inte släm, tror jag. Jag hade bara miner. Bytte det. Nej, det är inte så svårt. Nej. Jaha, nu är det Fredrik som är chef. Ja, du vill se. Du var där chef. Objective Echo, it's just been lost. Hur fan kan vi förlora det här? Det är helt sjukt. Det är inte det bra att basen betyder. Jag tror de bara ska göra fel igen. Jag är trött. Det var bara jag som gick plus. Härligt. Ajajaj då. Ja. Nu förlorar vi resten av laget. Kanske. Ja, det gör inget. Nej, det var bara skit. Det gör nog faktiskt ingen som helst skillnad. 0-2. 27-5. Ja, men det är väl säkert de här båt- eller helikopterförarna. Mm. Jag fick i alla fall helikopter med stinger. Man kan in your face. Ja. Ah. Nu vinner vi. Här borde vi in i alla fall. Ja, du vet jag inte. Det är klart om vi kan hålla i. Skit i det, oj. Ja. Det är en smål. Är det så då? 4 eller? Eller 5? Den här är nog 5 på smål. Ja, det är 4, ja, 5. Ska vi se här, ja, men jag kör sålt oss länge så vi har någonting att... Oh. Jag tar attackhelikoptern. Hänger på, gjorde jag inte alls. Det är fullt. Nej, jag hann med. Jaha. Jag kör en ork. Jag vet inte vad planet och flyget jag har, men ja. Nu blir det jag som är boss igen. Jävla bitarna. Det kommer härligt. Jag fick en röd på den. Jag fick en röd sikte på den. Jag hoppar han. Vad i helvete var den här klanen? Kör in. Oj, ingen backspegel. What? Ah, det är en helikopter. Oh, en tank. Oj. Hey,
哎，发现敌机坦克。好，发现。Objective Bravo has been neutralized. 好，不需要你攻击这个目标。哎，别听朋友，要不就把你朋友给干了。走。我不出来，不出来。啊，不打的。嗯，我出来。We're now in the form of objective Bravo. We're going home again. Deep can do some highway. I'll pin it also down the stairs. Right. Oh, quite a little. Oh, I'll be quite a little.Det var där borta. Ja, där där. Absolut. Jag sprang ju rakt igenom då. Det var kört. Wow! Vad var det jag för smal? Nej, men vad fan? Jaha, där! Nej, det är den där. Ja, det är den där. Helvete. Fick du tanken där ute på kanten? Ja. Ja. Tappar vi det också? Fan, är det bomber och skit? Jag är inte nöjd på A också, men nu. Han är min nyhjälp. Ta dig tillbaka tagen.
Men den kommer också. Tanken på höger och till vänster flanken långt ut. På bakvägen upp mot Venus. Jag har ingen annan kvar, så har vi... Ja, det här måste vara bra. Mina pansarvagn, vad är det här dags? Vi äter död. Jag har gått in i väggen. Jag tar en stinger då. Han tog hellre vägen av där igen. Finger away. Oh. Tack, tycker jag det är väl. Behöver hälsa. Ja, nu åkte han. Det är fyra. Okay. Oj, jävlar, flöda in. Okej. Okay. Det är massor med folk här nere, vet du. Det går runt bakom tanken och runt hela skit. Jag har tagit någon här. Den här är... Var är folket då? Nej, höger från här. Hittar honom? Nej, jag ser. Tack. Jag får fortsätta mot honom. Mm, han tar också. Vad vi har. Sitter de på andra sidan mellan A och B. Lite upp. Jag blir skjuten nu. Här var han. Jag tog den. Ja, det är ett ryggskjutarspelare. Det här är ett skott. Han har blivit hela tiden och sen så helt plötsligt så kommer det upp en spelare från appens av. Kom han ifrån då? Där kom han ifrån. Nu behöver vi ammunition. Har vi någon? Ja, han har blivit bra. Jag kommer mot dig, stå kvar, stå kvar. Här är jag. Det är ingen ladda. Yes. Du. Va? Han hade landat. Vi torskar bra nu också. Jag går över dit. Kommer bakom högra huset springer man ut på stycken. Hur många var det? Ja. Nu är jag en till bakom huset. Där är jag. Mycket.
Vänster sida, vänster sida. Ja, jag hör men jag ser. Ah, men vad i helvete? Fan! Va? Hur? Jag sa att du inte ser honom. Ut alla tre där, alla två. Ja. Ja, jag får igen. Pinnen. Det är en Afghanistan-jävel här. Ja, det är en Afghanistan-jävel. Men fan, har inte de något annat att göra? Oj, här var ett gäng. Det var ett gäng precis vid kraftledningstolpen här. De reser varandra vid kraftledningstolpen mitt mellan A och B. Borta. Ja, han tog mig. Men de två är borta. Han springer bort åt A igen. Jag gillar inte hur man spanar mitt in i det vackra på den här gången. Jag går fortfarande bort åt A, får vi se hur det går. Det är på A här, eller? Men jag är på A, tar jag A här. Kom en tank. Bakfärgen kommer tanken nu. Under dig! Vi har mårtar ute bakom alla baser mot bergen. Då har vi en snubbe som springer och mårtar oss. Ja, men då var det inte så jag såg det. Kom igen nu, vi tar det här. Inga problem. Räntar ju nästan A själv. Nästan. Så är det alltid är den tredje som jag dör av hela tiden. Någon som har bra tips? Uppe på taket här uppe står en kille. Rakt framför oss. Det är nog in allt kött nu för fan. Kom igen. Ja, det står. Här ligger en kille, vad fan? Helvete, den sprang jag på. In i huset. Är det den till? Nej. Oh, nej, de ligger i natt. Det är rakt nattan där. Ja, det gjorde det, ja. Du är back. Oh, det kommer tanken. Bara för att han var taggad. Få fordon på B nu. Det är fel.
en av fan han tog. Är det? Jag kan inte ta det. Ja, jag skickar tillbaka världen nu. Nej, jag vill inte göra det nu. Där ligger en jävla låg. Jävla låg. Ja, jag går nu. Ja, då kommer helgen igen. Han borde kunna ta min RPG, för han är så lågflygande, eller så stillaflygande. Spring iväg! Spring inte! Vehicle destroyed in your face, motherfucker. Run! Var kom den då? Spotta jäveln! Oj, två man emot mig. Oj. Två man på B. I de husen som står kvar fortfarande, eller? Nej. Det går ingen vidare alls. Jag fastnade mina animeringar, som vanligt. Sluta hoppa eller så. Ja, precis. Ja, jag tar den här. Vänt till den. Jag kommer här. Två där. Ja. Det är en liten. Nu är det fight, kan jag säga. Nej, bra, snyggt. Tickar en är nere. Ja, där. Ja, han tog mig. Jag hann aldrig undan. Jag vet inte hur han lyckas med det, men... Och vi har en hel uppe också som tar den, va? Ja, det är så kul. Vem tar mig även då? Vi tog ju det här, boys. Snyggt och prydligt. Jävligt bra gameat, måste jag säga. Som inget oförutsett hände, förstås. Nej, precis. Ja, det är en massa par. Jag finner det osannolikt. Synnerligen osannolikt. Okay.
Han går på midjan här nu. Så ja. Sådär ja. Det räcker ju. Ja. Jävla fight. Ja, det var en fight. Jag tyckte nog att det var vi som vann matchen mot vårt lag. Jag har 10 spänn på att vi ligger via 4 över. 13 998 i personal score som ingenjör. Det är 3000. Det är så bra. Jävlar vad dåligt det gick för mig. Personal record. Åh, nästan 3 i KD jag vet. Du brukar inte vara i normala fall kan jag säga. Ah, fan Fredrik, du är på gång upp där va? Jävlar. Bäst support hade du. Fredrik, och jag var killing machine. Okej. Häromdagen var det någon som hade över, han hade över 1000% i aim. Jag trodde inte man kunde få mer än 100%. Han träffar även när han inte skjuter. Ja, allt han spottar ingår också. Ja, precis. Åh oh, nej. Nej, jag måste vinna. Ja, men det här kan jag vinna, grabbar. Inte 3 om. Det går. Det är bara ah, ja, för fan. Hög fire rate vapen med ljuden för att få sig upp på de här. Ja. Ja, för här är det. No one hit. Exakt. Det är bara att sätta på en. Ska vi vara assault så engineeras hela lunten eller vad? Tänk. Ja, jag är assault. Någon oh, jävla nu vart jag för tid. Nej, jag menar support. I need you to attack this objective. Vi går ut i väg. Jag spottar fel. Skit i den spottningen. Vi gör som vanligt, bara gå längst bak eller? Ja, den här är inte så långt. Det är den sista. Nej, bra. Jag är lite först. I'm an objective alpha. Attack this objective. Jag gör som vanlig jävla granatbäll. Ljuddämparen tycker jag är så tråkig på stora banor. Man måste verkligen... Vad är du då? Bägare med din jäveln. Fratell och Duss och han tidbägade mig. Fan gick det till då? Så, bort med dig ditt as. Ja, det är lugnt. Jag tror det.
så det här var där. Ja, ser det inte. Nej, jag går ner på allt för att se. Kan inte stå och hoppa. Kommer här. Kommer bakifrån nu, grabbar. Bakifrån. Bakifrån. Från A kommer han. Kommer från A nu. Ja, ni är kvar där. Ja, det är där. Jag bara, kom ni precis där? Det där är en bra bästa, men vi kommer kom, kom. Ja, jag vet. Kom igen på A igen. Attack this objective! Jag var på tre, det är lite. Fan, jag ser ju ingen. Den står ju... Jag har svårt att man bor. Jag ska göra ett skit här inne. Ja. Nej, fan. Så är det tre stycken där inne på C. Bra där. Yes. Jag trycker. Ah, på flagg. Oj, oj, oj. Hon har pistolen kvar nu. Men ta andra för fan, en då. Ja, men så du kan inte, det är omöjligt. Jag står i skydd bakom pelaren, för fan. Där är min. Åh, jag vill skjuta den jäveln i ryggen bara. Här går ner. Fina nu. Det
Han fick honom inte, det är han igen, han är odödlig. Nu kommer han igen uppifrån. Jag ska lägga av med den jävla suppressen. Jag ska ta bort min suppressor, de kommer upp igen. Ja, det var fyra snabbare. Oh, jag fick det. Ja, alltså. Nej, men de räcker aldrig upp, alltså det är tyvärr. Det var en spray där. Ja, han satt på ungrören där också. Men vad gör du? Jävlar, vilken... Det är det poäng där. Ja, han kommer över allt. Ja, där åkte vi dit. Vi bara stänkte han. Alltså, vi började med typ bara 400 kanske. Ja, fan vad det där svider alltså. Ja. Det där svider så jävla hårt. Fy fan, det är butthurt alltså. Det är butthurt, helvete. En rolig bana, eller? Jag tycker det är en kul bana. Nej, förra banan gillar jag. Jag tycker det är en kul bana om alla samarbetar. Det är jättejobbigt och svårt liksom när allihopa är överallt eller typ när allihopa beslutar sig bara för att köra inomhus och klubba ihop så där. Ja, det är skittråkigt. Det sämsta du kan göra på den här banan är att stanna på chokes. Det är typ det sämsta man kan göra. Och stå i de här tunnlarna. Det är fan det värsta som finns. Ja, och bara grinda liksom. Bara mala. Ja, det är skittråkigt. Ja. Men precis, det är typ det sämsta du kan göra är att stanna och liksom och skjuta åt båda hållen där. Men du kommer ingen match. Det är liksom du, antingen så rusher du på att se ut mitt flagg utifrån eller så rusher du på deras hemflagg utifrån. Mm. Så är det. Är det så? Ja, det är så. Det var så. Jag tar ingenjör då. Ja, jag tar också ingenjör. Jag med. Är det där? Ja, jag står kvar. Det är farfar. Ja, men jag har ingen på så får ni fylla på. Jag fyller på er. Vi sänker huset på en gång, det första vi gör eller? Ja, vi har ju det. Så... Ja, det är väl av då. Du är ute i basen här. En man mer. Får man hål på det sista? Ja, man gör ett hål då. Där har vi. Angel of Diving! Oh my God!
Det blir en sån här bana nu. De står där nere. Var någonstans? Stycken. Höger och mitt på. En bit in. Jag tar höger om. Ja, det är två stycken till vänster. Två till vänster. Direkt ner för tre till vänster, direkt ner för trappan från avhållet ut. Där ja. Ensa. Två stycken. Är du på när snipern är borta på? Han har också varit dumt av mig, så kom min kille där. Inomhus. Inomhus. Ja, där är mellanrummet där, mellan deras barn. Yes. Ah. Då förlorar vi A igen ju. Ja, men de springer in där från huset. Jaha. Ja, men de stod ju där alldeles nytt. Ja, de stod ju där alldeles nytt, har du ju. Den är bort där. Jag är inte av bilen! Ja, då går vi trappan också. Gå i trappan, gå i trappan. Han var inte bara en, hörru. Nej, det var en jag såg. Ja. Under också, under vägen vid bron, under där mot... Ja, han märkte det, de var alla håll och kanter. Ja, men så står det en massa folk uppe här. Det är håll. Vad är det då? Jag vet inte, jag såg ganska många plus. Jag kommer på bron. Fan, ta vägen då.
fan är det här? Ryggen! Det är fel. Ja. Du går också upp, eller? Objective Bravo, objective lost. I have spotted an enemy vehicle just east of your position. I thought my line. So, we'll probably send them to the other. Ja, jag vet. Ja, de är även där nere kanske. På andra sidan, där jag gick upp. Vi får ta en helg då för att lösa det här. Ja, helgen är det ju vårt barn. Jag vet inte vad han håller på med. Nej, han leker väl där nere. Han vill ta över. Kan man. Det är praktiskt mål för det. Det kanske tar visst. Han är borta. Han är borta. Jag lyckas alltid få... Jag har alltid fått fan jag fått sista skottet. Jag har fått döda. Du går inte sista skottet nu. Det är för att stå och vänta. Jaha. Det är det. Det är folk här nere nu. Eller kvar, menar jag. Fitta honom. Kom igen, kvinn. Framåt vi har det. Kommer in här genom dörren där, Alex och Orka. Kör åt andra hållet nu, lägger du. Oh, jag missade precis. Han kommer fri, han springer istället. Nej, men vad fan? Ja, han räffar ena bort. Ja, jag tror det. Nej, åh nej, jag tror att två. Jag vet alla, tror jag.
Jag kommer i nacken på jag åker. Jag kommer, ja, han kör runt. Han kör runt hela bak. Ja, det gör. Jag kan dala digitanker. Jag kan ner på dig. Mitt i en omladdning var jag. Jag la lite bakom bilarna här, för att det händer något. Jag lyckades inte ha den heller, kanske. Jag var väl inte om det skulle komma något. Jag var på. Det är tydligt att det inte är friendly fire i alla fall. Det står något där borta. Jaha. Okej. Ah.
Eller Lang Kang Dam efter mig. Ja, oh, nej, det var så där va. Ja. Oh. VTRL 2 alfa. V alfa. Lukas håller om basen. Ja, men hur ska vi göra då? Jag tänker ruscha D-flagg i alla fall. Eller våran andra flagg för det blir då. Kommer jag ruscha i alla fall. Ja. Eller jag vet inte, det kanske ser annorlunda ut nu så här på Småland. Är det tre flaggor på Småland nu? Ja, det är tre. Ja, då är jag och sen så är det där två basen på den vanlig sidan. Då håller vi ön. Mm. Vi håller ön. Ja, men ska vi göra det? Ska vi hålla ön? Nej, jag vet bara själv. Nej, vi skiter i ön snarare. Ja, jag tror det. Ja, det är klart. Det är klart jag är äcklig. Och jag går om på deras sidan. Det är en annan mot så får bara dra av. Oj! Oj! Det är den här nere också. Fan, dog jag. Ja, på bro. Love.
Love it, vi dammen till slut. Högt upp vid dammen. Träffar, träff också. Han är borta. Aha, jag fick den sista. Det är min grej, va? Bättre lägg en låda. Här är bakom den. Man drar ner på den här kinesljudet, va? Så det var fruktansvärt enerverande förut. Åk med mina minar. Vänster, vänster, vänster. Nej, han åker upp där uppe. Okej, okay, vi har en sniper på väg upp mot dammkanten. Jag springer efter honom för att se vad han kan ta. Ja. Han igen då? Det var ingen här. Jag tror inte det hörs ju. Var är du? Här är du. Vi är här. Jag ska bara kniva snipen här. Jag bara väntade på att han skulle avslöja så att jag började skjuta honom. Min helikopter. Häng min helikopter till start of the location. Var är vi? Ja, jag ser det. Ja, jag är under. Ja, ja. Men då var jag längre bak i stället. Vad tar vägen? Med under. De är på korgplan. Oj, han körde in här och mörsade. Vi har en tin på er för att se.
En la avenida. Det var en base sweeper. Då så. Din match är bara. Nej, jag har ingen. Där kommer jag. Обнаружен вражеского солдата. Мисс. Kolla. Ja, jag kommer inte träffa en bakom oss där. Han springer över i andra B-huset nu, som där vi stod. Jag går in i andra B-huset. Som jag kan ta honom. Någon som är med mig. Som är bakom mig. Oh! Nej, det gick inte. Jag var för skadad för att kunna överhuvudtaget ta honom. Ja, det är bara för att jag tyckte koncentrerat på. Det är med två här uppe, med tre. Det står den här uppe. Bakom den. Nej. Jag vet inte vad de gör riktigt, för ärlig. De, ja, nu har vi några som håller på att pusha C då. Nej. Jag ser ingen. Kan jag hoppa av där? Hoppa. Där kommer ju inte jag upp. Kan inte göra den här snyggen? Nej. Det gick inte. Objective Alpha has just been neutralized. The enemy anti-tank soldier just south of your position. Oh, there's a stack. We've taken objective Alpha. We'll see another one. Han är kvar här. Locka fram att det här är en kvarkigt över igen.
två träffar. Två, ja, snyggt. Oj, en, ja, vi hjälpte labben där utav din äldre. Oj, det är någon bakom också till vänster där. Ja, fan. Fan! Ja, precis på bron är det fortfarande folk. Ja, så var det. Ja, en där typ. Måste vi ha läge här för att göra det här för att sätta alla baser. Take your position. I've seen an enemy vehicle. Borta. Det droppar ut två stycken i jeepen också, så vi vet att det är det. Ja, men det är det. Det är bra. Gjorde på 20 minuter, 19 minuter. Ja, med en sista match. En... Ja, sen får det vara. Sen får det vara. Nu blir det... Stavod. Det har gått ett varv. Här har vi det. Fint, fint. Det var så här borta. Vilken skit man. Nej, det gillar jag. Det ska inte ni vara sådana. Stavod är en bra bana, tycker jag. Nej, det är det inte. Jo då. Nej, det är det inte. Icke. Varför då? Därför att det, man ser inte ett skit när man är inne där. I de där två byggnaderna. Speciellt inte vid pressarna. Jag får inte se en... Nej, det är inte jag. Sen när de sitter på taket. Hända gröt där. Man håller sig på... På B och E. Hur många banor är det? Nej, det är på stora. På stora. Nej, jag vet. Då är det D och A som man får hålla på och...
Så kör vi. Det är ju någon här. Där uppe står han. Ja, han var duktig. Men där kan han inte stå länge till. Då är det bra. Ah, han lyckades ta mig ändå. Jävla duktig han är. En hårig asiansk gilf. Jag undrar om det är en guy I like to fuck, eller vad det är för något. Men sväng upp då, så att jag kan ta det lilla as. Ja, då kan man plocka. Det är fortfarande någon på taket här, eller? Ja, det var det visst. Ja, ja. Ja, de är på taket fortfarande. Ja, då ser vi vad jag gör då. Den här håriga asiatiska bögen där. Thank you.
Jag försöker hitta en. Om det är för att komma loss, jag har fastnat. Spotted an enemy tank. Check the boundaries. That's been neutralized. Ja, jag kommer. I need you to attack this objective. Det var en tank där borta ju. Det stod inte jag. Så vi... Ja, ja det är pansarvagnen. Alltså... Om det är bland annat det var också. Eller om det är såhär på samma som ser runt hela tiden. Jag tror det är en annan pansarvagn på gång nu. Jag bor ju så hårt där. Vi kommer långt om det. Ja, fast supervakten sitter fram på vägen. Är det? Ja. Jag tror att jag har en tank. Ja. Där uppe står han, ja. Hur långt upp? Nej. Han är i helvete så jävla fint. I'm taking
second heaven to grab the first day! Och så sitta. Han kastar mot en boll jävla. Jag vet inte på. Nej, inte på. Oj. Fan, ta vägen då. Han är överallt i nära. Looks like we just lost objective Charlie.
Hur vill du ha med snipersarna? Är de kvar där på taket eller? Nej, de är nog borta nu. Så är de på taket. Och så kom den jävla M412. Nej, bakom mig, på mig. Mitt lik är en kille. Ja, jag dog. Det är ruinen här. Jävlar, där inne igen. Han såg han. Ja. Jävlar alltså. Hon i alla fall. Ja, han har 21 den här killen. Hur tänker han? Ja, han har ju gitt dem. De har skiljer på en bitch och allting. Nej, det var ju klart. Ja, vi ligger lite till nu. Du är som en mårta nu, Alex. Du ligger uppe på taket igen. Det börjar bli riktigt tråkigt. Det var snipers på taken egentligen, men... Är det rea? Ja, visst, på båda taken. Högst upp på ja, rena. Ja, jag går upp också längre. Nej, det är rätt. Där går det någonstans. 300 är det nog. Där står det 300. Bara hade någon med eller på. Korrekt.
hjälper ju ingenting. Ja. Ja, på den här banan så kan jag avstånden rätt hyfsat. Landar de på taket igen. Ja, nu ligger det snabbt. Ja, det gick honom. Nu är skogen också. Släpper de av fler där på. Det hörs väldigt svagt, Kristoffer. Ja. Dessa är den. Kan ligga först i vårt lag, det är helt sanslöst. Det kan inte vara möjligt.
fart. Han kommer på vägen där uppe. Det är hur många som helst. Nej. Det är Outdamen som knullar mig där. Outdamen knullar mig där. Pick up your med kit. Oh, come on, come on, come on. Yeah. Ja, vi säger så. Ja, det hörs. Ja, hej.